Ja hörni, då var partiledardebatten slut för ikväll och eh, jag kan väl reflektera över de fyra senaste talarna då. Nooshi ja, hon körde det vanliga vänsterspåret, eh, lite besviken faktiskt, jag tyckte hon var bättre igår. Och, eh, hon snackar mycket om välfärd, men förstår nog inte riktigt vilka det är som gör välfärden, nämligen hårt arbetande människor. Man trycker inte bara nya sedlar när man vill ha nya pengar, man snyter dem inte ur näsan eller plockar upp dem ur höger benficka, man jobbar ihop dem. Det är det som skapar välståndet. Jimmy Åkesson, ja, han fokuserade på invandringen, det är viktigt kostnaderna för invandringen, 130 miljarder per år plus 60 miljarder i bistånd som går ner i ett svart hål någonstans i tredje världen. Men alltså, och det vidgår ju också Jimmy Åkesson, problemet är ju inte de invandrare som kommer till Sverige och sköter sig och jobbar och sliter och blir svenskar och kommer in i samhället. Problemet är de här 700 000 invandrare som inte kan försörja sig själva, som är här och som någon annan måste försörja. Där har vi problemet. Det går inte att komma ifrån detta. Magdalena Andersson, hon kändes faktiskt lika defensiv som igår. Jag vet inte vad det har tagit åt henne, den här Magda-effekten är borta, bortblåst helt enkelt. Hon pratar mycket om skolans vikt, trots att det faktiskt är eh, socialdemokratiska regeringen som har förstört skolan. Alltså det här handlar ju inte om ägarskap. Det här handlar om massinvandringen som har skapat kaos i skolan och eh, det handlar om att, att eh, allting är ställt på ända när det gäller svenska utbildningsväsendet idag. Det är problemet, inte vem som äger, för det, det går att hantera. Annie Löv. hon eh, Pratade då om ens våld mot kvinnor, ett verkligt eh, viktigt ämne. Eh, och hon hymlar ju då i alla fall inte med att eh, en stor del av hennes egen väljarkår ingår i den här gruppen. Alltså, många av våldsverkarna är islamister. Det, och, och det framgår mellan raderna i alla fall, även om det inte sägs rakt ut. För är lite rädd om väljarkåren är hon förstås. Så, en tom flirt med, med feministerna skulle jag säga. Ja, ska man sammanfatta hela debatten så kan vi väl konstatera att det konservativa blocket då, Sverigedemokraterna, Kristdemokraterna, Moderaterna och Liberalerna, vann även ikväll. De visar enighet, de talar om att de vill städa upp efter det kaos som vänstern har skapat. Och vänsterblocket, ja, de pratar lite spretigt om olika frågor och, och de verkar väldigt ofokuserade faktiskt. Så vi får väl se hur det går. Men tack för ikväll i alla fall och tack för att ni har lyssnat. Det var rätt intressant, men jag måste säga att debatten igår var bättre, tycker jag. Den här kändes lite oproffsigt faktiskt, oproffsigt kommenterat också av, av personerna på Aftonbladet. Men det är en annan fråga. Vi ses och hörs igen. Hej!